the slow day, the calm, and the night will unfold. Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Idag så sitter jag med min morot. Ja, det är 2017 nu, jag har inte lagt upp en video på typ flera månader. Och varför sitter jag så här nu? Jo, ni har förmodligen läst titeln på den här videon. Nu så tänker jag tillbaka för jag sa nyss och det låter inte bra. Men ja, men... Idag så har ni förmodligen läst titeln igen som jag antar att ni gör varje gång ni klickar in på min video. Eller andras videos. Så idag så ska jag göra lite DIY. Do it yourself, alltså. Lite hundgrejer. Och till först, vi ska göra två DIY sen här videon. En hundsäng till min hund Lexi och ett smart snack till min hund. Och till den första grejen jag ska göra så behöver jag en morot. En skalad morot som jag förmodligen, ni ser att jag börjar äta på. Och med den så ska vi göra ett snacks. Och allt du kommer behöva är en morot, en ugn och en kniv antar jag. Du behöver kanske en potatisskalare. Jag använder en potatisskalare men det går att använda en kniv. Men vi går in till DIY. För det första du kommer göra är att sätta ugnen på 150 grader. Så vi ska börja med att hacka moroten i tunna skivor och jag tappar på golvet. När du skärt eller hackat i tunna skivor så lägger du ut dem på en plåt med bakplåtspapper. Och sprider ut dem så mycket som möjligt. Egentligen så spelar det ingen roll men... Sen in med dem i ugnen och låt dem vara ungefär där inne i 40 till en timme. Beroende på hur tjocka du har skärt dem. Both pros and cons. It's hard to admit when you feel you don't belong. So tell me, are you still in there? Hon tyckte om godiset jättemycket och hon, ja, hon har redan ätit upp det. Hej! Nu sitter jag ganska långt ifrån. Så tänkte jag börja med min fina, fina säng till min hund. Jag har ju liksom börjat med att så här mäta ut, eller jag har satt ut sådana här, vad heter det? Sådana här säkerhetsmålsskitar. Men jag märkte ju när jag nej det är inte säkerhetsmålsskitar. Det är helt ojämnt här under, men jag bryr mig inte för jag har kämpat för att få den rak. Jag har bara använt en vanlig filt som vi inte använder. Den här sängen är en som du inte behöver synat i. Ja. Vi kan börja på andra sidan. Vi börjar. Ser ni, jag håller på i min säng för att jag är lat. Här hade jag gjort ett hack. Den blev helt sned men jag bryr mig inte. Som sagt. Men du kommer bara börja med att så här, klippa ut en massa sådana här ränder. Det var den här sidan som blev helt fel och ganska ojämn, men du kommer bara göra så här runt hela, förutom den här sidan, för den det är lite tur när man använder en filt också, när man gör vikt den på mitten. Den kommer bli typ så här mycket mindre på varje sida. Så att man är medveten om det när man gör det. Nu har jag gjort hela och det tog ungefär 10 minuter att göra det här. Men det man kommer göra nu kör jag här vid hörnet, är att, vad är det här för skit? Ja, jag orkar inte mer. Du kommer knyta en dubbelknut runt hela den här. Vilket kommer dröja ett tag, men jag gör det för min hund. Så här kommer jag göra runt hela. Det här sitter snyggt, det ser ut som en boll. Nu har jag gått runt hela att det ska vara tända så att man ser lite här. Så, nu har jag gått runt hela förutom en liten bit här. Jag gjorde den längst ut här. Jag gjorde en längst ut här bara, knatt jag. Men det ser ganska snyggt ut. Jag krossar de här. Där. Så. Nu så är det sista steget att fylla den. Så jag har en massa kuddar här. Som jag ska klippa. Som jag slaktar nu. Jag måste klippa igenom helt. Och jag antar att det är ull i de här. Ja, det är det. Waking up, feeling the taste of our fight last night. Så. Ja,
jag gjorde den och den blev jättestor. Den blev ganska bra. Alltså, nu måste jag testa. Alltså, jag vet inte ens om lexikon gör. Lexikon! Jag ska locka ut den. Breaking up, making a mess of an old goodbye. Ja, den här demon blev väldigt lyckad. Hon bara la sig ner och sover i den. Och jag måste visa er. Och ja, det var allt för den här videon. Så om ni tyckte om den så gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då! Now that you're gone.